Ja, det här måste vi väl säga. Det här måste ha varit Jimmy-effekten då? Ja, om jag så kan säga så. Nej, det var det väl inte. Men jag var rätt sugna idag, känns som allihopa. Rätt gedigen match, det var skönt. Och det 3-0 redan efter 5-6 minuter, då, vad är känslan? Ja, det skulle att det underlättar ju fortsatt arbete så att säga. Sen 6-0 efter två perioder också, det är såklart att det är, vi har ju lite flax mycket. Det ska man inte säga någonting om heller liksom. Allt, det mesta rullar in också så att, men jag tycker ändå vi liksom, vi gör en ganska gedigen match. Det är ganska skönt tycker jag. Och för egen del att vara tillbaka? Ja, det är alltid skönt att vara tillbaka, alltid skönt att vinna liksom. Speciellt på hemmaplan, vi har haft lite svårt här. Så det känns som att vi betalar tillbaka lite till en kämpande publik som har varit med oss rätt många matcher nu, men vi inte fått till spela. Så det var ju Lucia-tåg där längst ner till slutet också, så det var skönt.